Kommer fram, Placera dina handflator rakt under axeln. Spreta med fingertopparna lite. Kom upp på tå. Kom ner med rumpan ordentligt. In med naven in mot ryggraden. Skjut upp lite mellan dina skulderblad. En planka med knädrag. Så andas in, andas ut, Dra knät. Emot din armbåge. Vill du ha det lite tuffare, böj på dina armar. Se till att rumpan är ner hela tiden.